Hur känns det att det är dags för premiär? Det är roligt, jag är förväntansfull. Jag har inte sett den helt färdiga versionen, för jag har inte sett med ljud och ljusläggning och musik. Så därför ska det bli kul ikväll. En riddarfilm på svenska, hur coolt kan det bli liksom? Jo, men när vi var i Cannes så började jag fatta det där lite mer också. Men det här är faktiskt rätt häftigt. Det här är ju faktiskt vår historia som massa amerikaner har gjort hit och dit om. Nu har vi ju en uppdiktad hjälte så på det sättet, men den här tiden, det är ju vår historia. Man har aldrig sett det, så att hela konceptet känns liksom kanske per automatik otrovärdigt, men jag hoppas att den hamnar på rätt sida av den, och det är stupet. Vad blev som du hade tänkt dig med filmen? Alla scenerierna, de fantastiska bilderna, öknarna, Arn Magnusson på ett arabiskt fullblod i solnedgången i motljus. Allt sånt funkar, det kan jag försäkra. Känns det inte lite som att man gör våld på din lilla bebis, så att säga? Nej, det gör det inte, därför att film är ett annat sätt att berätta en roman. Vad har du lärt dig under inspelningen? Jag har lärt mig att rida väldigt lite, men ändå, jag kan rida lite. Jag har lärt mig massor om medeltiden. Man lär sig alltid något, men jag vet ju aldrig vad jag har lärt mig. Man är ju summan av sitt liv på något sätt. Det här är väl en 70-del av min filmerfarenhet, kan man ju säga då. Så är det. Men jag blev väldigt avundsjuk på Joakim och hans sätt att rida. För det såg man att det är så man ska göra. Vad har varit den största utmaningen med filmen? Den största utmaningen har varit att ha överblick på en så stor episk berättelse. Och framförallt varje dag i 7 månader att inspirera och hålla produktionen igång. Det är en penisflängare att hålla i ett svärd. Det går liksom inte att komma ifrån. Man känner sig lite tuffare.